Hej på allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Idag tänkte jag göra en liten first impression på ett borstset som jag har köpt ifrån AliExpress. Och det är de här borstarna som ni såg i min senaste haulvideo. Det är ett set med 7 borstar som jag helt enkelt tänkte testa i den här videon. Så till foundation så kommer jag använda den här borsten som är lite triangelformad. Så jag tänkte att vi kör på och så får vi se hur borsten funkar. Så där då var foundationen på och jag måste säga att det var väldigt, väldigt skön borste att använda. Och just att det går så här lite trekantigt, trianglat så var det väldigt lätt att liksom komma åt i skarvar eller vad säger man, så här vid näsan. Och liksom överallt, så att den var väldigt, väldigt skön att arbeta med. Och som jag kan se just nu så har det inte blivit några streck överhuvudtaget. Jag kan inte se några streck i alla fall liksom på min hud. Nästa borste som jag tänker testa är den här borsten. Och den är lite större och jag tänkte faktiskt testa att applicera min concealer med den. Och det är likadant, den här borsten känns jättemjuk. Är lite strävare än vad jag tycker den andra borsten var. Men ingenting märkvärdigt som jag liksom tycker är jobbigt eller något sånt där. Så där, och då var min concealer på och jag tyckte faktiskt att den fungerade väldigt, väldigt bra under mina ögon. Jag tycker inte att det blev några streck indirekt så heller vad jag kan se. Jo, men jag tycker att den fungerade faktiskt helt okej. Och då tänkte jag gå in på att testa nästa borste och den här kommer jag använda som puderborste. Och det är den här lilla stora fluffiga borsten, jättemjuk, ganska kompakt men ändå inte jättekompakt. Och applicera mitt puder med, så får vi se hur det funkar. Sådär någonting, och det jag kan säga om den här borsten är att den sticks lite mer än de andra borstarna. Men jag tror att det kan vara för att jag liksom duttar ju på mitt puder för att jag inte vill liksom dra ut min foundation och concealer och sånt där. Och jag känner att den sticks lite när jag gör det, men det är inte heller någonting märkvärdigt som jag stör mig på eller att jag tycker att det är ont eller något sånt där. Men jag tror faktiskt att jag är ganska nöjd med den borsten också faktiskt. Nästa grej jag tänkte applicera är nämligen contour. Och den borsten jag tänker använda mig utav i den här lilla projektet är den här borsten som var väldigt platt och väldigt liksom kompakt heter det. Och jag förstår inte varför contour alltid ser så himla skarp ut i kameran. Det ser verkligen ut som att jag verkligen har ett jättemörkt streck här nu, men det har jag verkligen inte i verkligheten. Fattar inte riktigt varför det blir så. Jag har ju en liknande sån här borste sedan innan som jag har beställt, eller som jag beställde på eBay. Och den tyckte jag om jättemycket och jag kan säga att den här borsten tycker jag om snäppet bättre än andra. För att den här är mycket, mycket, den här var mycket mjukare än den jag köpte på eBay. Då ska vi köra nästa steg och jag tänker att vi får göra en liten ögonskugga också så att jag kan testa den här borsten. Och då tänkte jag att jag bara tar en ganska naturlig skugga och lägger i min globlinje. Alltså den var ju väldigt bra borste. Absolut. Det är inget fel på den här borsten och jag tyckte faktiskt om den väldigt mycket just att lägga skugga i min globlinje. Jaha, då har vi nästa steg och det är ögonbrynen. Då tänker jag bara använda mitt Anastasia Dipbrow Pomade för att min NYX penna är slut. Men då får jag i alla fall användning av den här borsten. Och det är den här snedställda, den ganska långa hårstrån. Halvsmal kan man kanske kalla det. Den är inte supersmal och den är inte jättebred. Eller vad man säger. Jag har faktiskt ingenting dåligt att säga om den här borsten. Det enda jag kan tycka är att den kunde varit lite smalare. Men det är skitsamma, den funkar ju jättebra. Och hade den varit lite smalare hade man kunnat liksom definiera brynen lite mer hur man ville ha dem. Men jag tyckte att det funkade ganska bra ändå med den här borsten. Sen så har vi faktiskt kommit till den sista borsten och det är då den här som är lite mer fluffig men ja men typ lite mer platt, lite mindre sådär. Och jag tänker att den kan passa jättebra att använda till rouge. Så det var det jag tänkte testa idag.
Och det är likadant med den här borsten. Den var jättemjuk också och väldigt liksom skön emot huden. Så att det tyckte jag om väldigt mycket. Och man kunde blanda ut liksom rougen väldigt bra. Och den drog inte heller åt sig mycket produkt. Så att man fick mycket produkt på huden liksom. Så, och det här blev ju helt enkelt slutresultatet ifrån sminkning med de nya borstarna från AliExpress. Och jag testade allihopa och jag är faktiskt väldigt nöjd med allihopa. Tyckte de funkade jättebra. Och det jag älskar med de här borstarna är att de är så himla mjuka och väldigt, väldigt enkla att applicera liksom produkter med. Det är inte så strävt, det var inte liksom jobbigt eller liksom obekvämt på något sätt, utan det funkade väldigt, väldigt bra. Så jag kan verkligen rekommendera om ni skulle vilja beställa hem såna här. Jag kan länka till det här borstsättet om det finns kvar. Det här kostade 50 kronor tror jag det var för hela borstsättet för det här 7 borstarna. Jag hoppas att ni tyckte om den här lilla first impression. Och gjorde ni det så får ni jättegärna trycka på tummen upp. Och så hörs vi förmodligen i min nästa video, hoppas jag. Hejdå!